Och varje år så hade Expressen vårpartaj. Och det var årets stora fest då på den tiden. Och jag gick dit och så kom det en god vän till mig och ställde mig i dörröppningen, en stor dörröppning. Och så sa han bara så här: du ska bara stå väldigt stilla här och vänta. Ja, så jag stod där stilla och väntade och sen efter ett tag så kom han med Ted. Och så ställde han Ted framför mig och så sa han så här: så, nu var det klart, nu går jag, hej då. Och så stod vi där Ted och jag och så direkt så fann vi varandra på något sätt. Så började vår kärlekshistoria. Väldigt rolig var han och mycket mjuk och ödmjuk. Och så hade han en enormt klar ljus blick. Som ville väl och var liksom sugen på livet. Sådär. Vi hade blindtarmen samtidigt också och låg på sjukhus. Jag fick blindtarmen ena veckan och den här gubben med kiosk som kommer med sälja tidningar såg alltid mig ligga i sängen och sen Ted bredvid och, som på besök. Och sen blev jag utskriven och samma dag jag blev utskriven så var Ted blindtarmen. Så när den här gubben kom nästa dag då låg Ted i sängen och jag satt bredvid på besök. Och han tänkte, men nu, vad är det här? Låg inte du? Var det inte? Så. Steg upp på morgonen innan min dag var riktigt vaken. Wow, wow, vilken härlig dag. Smög mig på knä till sjön för att få se dig bada naken. Wow, wow, vilken härlig dag. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Åh, såg du mig, såg du vem det var jag hade. Men jag kommer ihåg när vi skulle gifta oss. Så ville vi ville göra det i hemlighet. Så inga föräldrar, ingen skulle veta det. Och så skulle vi gå och beställa vigselringar. Och så tänkte vi så här, hur ska det här gå till? För alla kände ju till honom och kände igen honom. Så vi gick till Buttricks. Och där köpte Ted en enorm lösnäsa med glasögon och mustasch. Och så satt han på sig den och så promenerade vi från Buttricks till Biblioteksgatan i Stockholm. Och där fanns en guldsmedsaffär. Och så gick vi in där och de tyckte det var lite märkligt par. Jätteunga, varav den ena har lösnäsa och glasögon. Och så tittade vi på ringar. Och så beställde vi ringar och så kom vi fram till den punkten när de frågade, vad ska det stå i dem då? Och då sa Ted, ja i min ska det stå Ted. Och då syntes det väldigt tydligt att det var Ted Gärdestad. Så det spelar ingen roll att han hade lösnäsa. Springer till dörrklockan stannar och ringer och väntar på dig. Jag kammar mitt hår lite grann och jag stammar men lugna mig. Öppna din himmel på glänt, låt mig dö en stund tillsammans med dig en sekund. Grubblar på livet och döden. 1976 kan man säga att det var en slags kulmen där. Det upplevdes som en kulmen och det var också en självvald kulmen för oss, för Ted och mig, för att vi tyckte nog att vi hade gjort i det läget vad vi kunde och vi började ju blicka utåt då mot mer internationell marknad, ska jag kalla det, vi började testa varför bara Sverige. Kan vi nå annan publik också? Det var så vi kände, så att vi var ju lite grann mätta själva på det som hade hänt och ville söka nya vägar. Drömmen om Amerika blev nu allt starkare. 1977 kom Ted hit till Los Angeles för att göra en skiva med bara amerikanska musiker. Ted och Kenneth stannade här i över ett halvår. Och som alltid
var det Ted som gjorde melodierna och Kenneth som skrev texterna. Att jobba med musiker och vara i studion, det var absolut det bästa som fanns. Och både Ted och jag tyckte det. Och att vara då i Los Angeles göra det var ju inte liksom sämre, va? Det var ju inte, utan det var ju återigen en lustfull upplevelse att vara just i studion. Att få musiken att spelas av de här, vilket det var, absolut världstopp. Och spela vår musik, ja, det är klart att det var det är bara en dröm. Ja, halva Toto bland annat. Det var naturligtvis var det stora killar som John Mayall och Dr. John. Hur lycklig var Ted över det här då? Att få spela med sådana det var stjärnor? kul. Han tyckte det var jättekul. Han tyckte det var kul på rasten också, låt mig säga, där. Mellan spelningarna då, för att där höll ju Graham Nash och några till och Steven Stills höll på att spela en skiva, så han spelade bordtennis med dem. Han slog dem ganska lätt. De blev ganska förbannade, tyckte jag kom en svensk liksom. Men så blev det. Han sopade mattan med dem? Ja, det gjorde han. När det var bordtennis? Ja, så de hade kul. De ville gärna, de kommer upp efter honom. Babe, when I was a child, ooh, I slept in the cradle. Now my living is wild. Whoa, I sleep where I'm able. I need a room for the night, some inspiration to write. One sturdy bed on the floor, Lord. My shoes are dirty and my feet are sore. Love is love. You're making all the rules. Love, you're breaking all the rules. Yeah, yeah. Musikvärlden förändrades ganska plötsligt, dramatiskt över en natt, i och med att Saturday Night Fever kom ut, kan man nästan säga, att hela discovågen slog igenom något sådär katastrofalt då. Och startade en trend ihop med att punkvågen också kom. Så att våran sorts musik, man ska säga så, var inte tajmad för den musikaliska publiken då. Trots att det inte blev den världshit vi hade hoppats, så blev det naturligtvis vi fick stort utbyte av den skivan. Vi låg med flera låtar på Europatopper och i Australien och på Luxemburg-listor och allt sånt som fanns egentligen att tillgå. Så att det var mycket kul som kom ut av det. Va? Men vad som kändes trögt var att vi upplevde också så att säga, att det var liksom en annan musikstil som skulle gälla då.